Akta våran syren, hörde du hon. Nu kan det snart gå hett till här. Om man börjar slåss om pinnen. Och här kommer självaste han, ja. Men du, det är inte så varmt ute idag som det var i tidigare. Stanna där nu. Du får inte gå hit. Oj, nu snodde hon den ifrån honom. Elva, ta det lugnt. Nej, du ska inte äta något. En kaxig liten tjej det här. Kolla här snart. Hon kommer att ta den. Hon är kaxig. Eller så skäller man. Inte riktigt någon busställe det här baksidan. Mm. Bättre att släppa er på ängen hans busa. Jag har släppt henne flera gånger både när hon varit själv och när hon varit med Rasmus, så det är inga problem. Hon är jätteduktig på inkallning. Hon är väldigt kampglad tjej. Elva! Hej! Och sitt namn kan hon, ja. Ja, det fattade hon efter bara 2 dagar. Att det var Elva hon hette. Ni inte slita i mina blommor, Noel. Nu så. Nu blev valpen satt på plats. Ja. Nu fick hon veta. Att mig tar du inte ifrån, och det är ju rätt. Då står man lite här och tycker synd om sig själv, eller hur?